Och ni är ju verkligen våran provpublik här ikväll. Och på en generalrepetition så kan det faktiskt hända att saker och ting går fel. Det kan ibland vara bra för att veta vad man ska justera till morgondagen. Så att det kan vara möjligt att jag bryter någon gång. Är det någon som nu vill stanna kvar lite efter föreställning? Får ni gärna göra om det är någon som ni inte förstod eller om det har sin... Kan få kortslutning. Jo, den kan gå under! Bra! Väldigt gøy att kronprinsessan ska ha barn. Alltså drottningen ska ju bli mormor. Ja. Ser jag ut som en mormor? Nej, inte så. Nej, som jag har sagt. Inget roligt år alls. Nej. Nej, jag bara skojar. Det är humör. Barnbarn är som livets efterrätt. Och nu när kungen inte längre har någon varmrätt kvar att bjuda på, så är det roligt att Daniel kommer med prinskap. David Larsson, ett nytt ansikte i revyn i år. Yes. Nu är genrepet avklarat, nu kan man koppla av, eller? Ja, det är väl nu man, vad säger du, att allvaret börjar nu kan man säga. Ja. Det här med revy, David, hur länge har du varit på med det? Sen 2000, 99-2000 ja. Började jag. Är du boråsare? Nej, jag är värmlänning. Du har spelat revy i Värmland? Jajamän. I vad då någonstans? Munkforsrevyn. Ser du? Ja, jag har spelat
Är det också en sån där etablerad revy? Ja, den började 1930, så den är lite äldre än Boråsrevyn skulle jag tänka. Det är så? Ja. Hur kändes det att komma hit och möta Boråspubliken? Det är väldigt spännande, väldigt roligt. Ja. Fruktansvärt kul och fantastisk ensemble, måste jag säga. Du var ju här vid, på audition då, när vi var här och tittade på dig lite grann. Och då gjorde du en grej, en liten meme-grej. Ja, det, jag kallar den för karaoke för dövstumma. Det är så? Ja, ja. Hade du gjort den själv? Nej, det har jag inte gjort. Det är en britt som har gjort den. Jag har bara så här, ja, stulit den lite, kan man säga. Kommer så här från andra revyer, är det något man kan ta med sig då? Det här gjorde vi för 2 år sedan, det tyckte de var bra där uppe. Har du med dig något sånt? Både, man har ju liksom revytänket, det här med slapstick-humor. Det sitter ju lite i ryggmärgen. Ja. Det är mycket som vi gör, det är mycket slapstick. Så att, ja. Det, hur kändes det att vara på Stadsteatern i Borås? Det är fantastiskt. Det är skillnad på scen, det är fantastisk skillnad på scen. Publiken var ju entusiastisk här ikväll, David. Ja. Ja. Premiärpubliken, den kan vara lite svårare. Ja, det gäller bara att le lite extra mycket, så kan man nog skärma dem med, ska du se. Nu gör vi så som vi brukar göra. Om du vänder dig om lite grann nu, så ska vi göra så här inför morgondagen. Så. Så gör man. Ja. Du behöver inte säga tack. Nej, det gör man inte. Jag säger tack. Ja. Tina Nilsson, blommor så här på genrepet, ja. Det är väl bra? Underbart. Det betyder att de är nöjda? Precis, så jag har tjuvstartat lite här nu. Tina, du är med i nästan varenda nummer. Nej, inte detta året, jag har lite mer pauser denna gången faktiskt. Har du det faktiskt? Det har Men vi fick se i alla fall en alldeles utmärkt drottning här ikväll. Ja, och tackar, tackar. Vi får avslöja lite grann. Ja, vad vill du jag ska avslöja? Nej, hur länge har du studerat henne? Jag träffade ju henne i somras faktiskt. Det gjorde du. När hon var i Borås så gick jag modevisning för henne. Jo, jag vinkade i och för sig bara och hon skrattade för vi hade väldigt lustiga kläder på oss. Men, Är du bra på att imitera överhuvudtaget? Jag är ganska ny på det faktiskt. Ja. Jag har inte gjort så mycket. Jag gjorde Silvia förra året en kortis bara, men då var jag inne och vinkade och gick. Så det här var lite mer utmaning och prata också. Du tittar det här med dansnummer och sånt här. Jobbar ni ihop det tillsammans eller hur gör ni? Man kan säga det är 4 kockar i det. Kanske lite mer en ledare i varje, fast nej, det är väldigt mycket att vi gör det ihop. Det är svårt att vara 4 kockar och ska ha ihop allt detta. Det är lite jobbigare nu när vi är 4 dansare. Förra året var vi 3 dansare och då var det uteslutnings... 2 tycker det och 1 tycker det. Men nu har vi stått 2-2 ibland. Ja, vad väljer vi? Så tar det lite extra tid, men vi löser det. Du, publiken här såg ju väldigt nöjda ut. Nu pratade jag med David innan här. Premiärpubliken kvar. Ja. Och känns det nu som att det kommer att gå? Ja, det börjar likna något. Det gjorde inte det i början av veckan. Jag låg ju sjuk. Ja. Så att då var det, det kändes inte riktigt. Men nu känner man att det är dags för premiär. Och jag tror det är många som kommer, vad jag har hört. Det tror jag med. Nu ska vi också göra som jag gjorde med David. Om du vänder på dig lite grann nu här, så ska vi se, så ska vi göra som vi brukar göra på dem, tam, tam. Oh. Så behöver du inte säga tack, men jag säger precis. Tack. Precis, det kommer gå bra. Ha det gott. Längden på föreställningen, tyckte du den var lagom? Ja. Det är nästan exakt 2 timmar med paus. Det kommer bli lite längre sen när du har lite korta paus. Det är ingen del står där ute och hänga och dricka sitter. Roliga kan man vara lite. Nej, men tusen tack snälla ni för att ni kom hit. Det var jättebra.